Det här är fem stora, viktiga trender. Du har nu deltagit i paneldiskussionen med blick mot framtiden. Vad ser du för trender? Ja, jag har pratat om fem viktiga trender för svensk säkerhet och för Försvarsmakten på lång sikt. Och det är globaliseringen, det är internationella politiken, det är energi- och klimatfrågor, teknikutvecklingen och utvecklingen i Ryssland. Och sammanfattningsvis så går vi mot en omvärldsutveckling som har en allt snabbare förändringstakt och en osäkrare utkomst. Vi har i Försvarsmakten gjort en omfattande analys som vi redovisade för regeringen i december, och den finns på nätet att ladda ner. Vi fortsätter nu arbetet med att konkretisera de här slutsatserna och kommer redovisa det till regeringen om drygt ett år.